Nej, men fransnougat, då är vad är det fransnougat? Fransnougat är en meringue egentligen. En meringue med honungssmak, alltså med massa nötter i. Ja, det kan vara pistage, hasselnöt, mandel, det kan vara abrikos, torkad frukt, trombär, pistage. Vad vi gör då är det mandel, hasselnöt, pistage och trombär. Så, och sen ska det in där. Då är samma teknik. Just nu är det lite varmt. Jag ska ta den på som den är nu och bara blanda med nötter. Då får jag en fransnougat, men då får jag en fransnougat som är ganska mjuk. Nu ska den torkas i 12 minuter. Och den går sakta i också. Vi ska inte viska på snabbt. Så vi tycker det är gott den salt som bryter med den söta. Och sen det blir hasselnöt. Man gör fransnougat, det ska man göra rent sen. Så man ser det är ganska hårt. Så. Nu får man räkna. Sen har vi en kavling som är i rostfri som är ganska tung. Nu den där kallnar lite så nu kör jag bara så. Det blir lite lättare. Det är en saltlakritskola som vi har gjort på den sätt som jag visar nu. Och sen dag efter, då tar bort man ram och sen rullar man man lägger lite tunn med choklad på. Så, och sen efter, då skär man.
La gitarre, vi får ju inte den där låter som en gitarr. Och sen den där ska doppa i mörk, då stryker man mörk. Och kolor är alltid lite hårdare än trycklar. Man som smakprov och sen pratar man om det och sen dopar man. Så man rullar den i maskinen med ljus choklad. Och sen tillsätter man lakritspulver. På olika sätt man gör kolor som man kokar sockergrädde. Och sen man gör kolor där man gör en karamell. Och när man gör en karamell då är kola mycket mer sega. Alltså. Den andra kola är lite mer fast. Alltså. Jag ska stanna ungefär om 10 minuter. Om den är inte gjord då är det någonting som är fel. Då så den såg ut så. Och sen vänder man, och sen stryker man med choklad och sen vänder vi tillbaka och sen stryker man en gång till. Stenar, då ska man vända och stryka igen. Alltså. Nej då. 80 gram ska jag väga.
Jag har vikt en del strutar i mina dagar. Det var knepigt i början när man skulle lära sig. Kanske maskiner och allting. Och när vi märker chokladen också. Hemma i köket hemma och testat mig fram eller gjort det man gjorde på jobbet hemma, läst böcker, kollat på YouTube. En av världens bästa salter.
Chokladsås, lakritssås på samma sätt kan man säga. Vad som vi måste göra själva det. Omgången. Good for the views. En kille utanför säsong och som plockar egentligen 5-10 minuter. Så.
burkar sen dag efter. Ja, det som är viktigt är att det är jättevarmt. Bara kallna då måste man koka upp. Vi jobbar med en belgisk choklad som heter Belgora. Den är ganska fin, men nu har vi bestämt att gå tillbaka till Callebaut. Så det är Callebaut. Och som vi också jobbar. Och då är det en fin choklad som heter Fleur de Cao, men den är 70%. Och sen där är en massa karton, en massa sådana décor som vi har till butik. Så det är den. Som man skulpterar i lera. Så. Det här är mitt ägg. Det ska vara en rosett på toppen också. Men de är nog lite mosade. Ja. Gjorda av såna här silkespapp. Den soliga fina sommardagen. All vikning och stämpling är handgjort också. Motiv du vill eller vilken färg eller alla hennes. Två lika påskägg, en lite enkel med kolor och en med lite mer jordbärspralin och så. 7 olika smaker. Och det är en amaretto tryffel med marzipan. Där har vi en champagne tryffel. Och vi har en vanilj-tryffel, mörk tryffel, citronkola, den som vi har smakat. Så ser det ut, så vi packar i sådana små påsar med alla de där 7 smaker i.
pirrigt. Det är liksom, man är glad över att någonting... Med Orion allt. kan bara ligga ihop. Vad är det? Kan bara ligga dem ihop. Ja. Som vi kallar det Jämtland, så vi har gjort Jämtland färg.